Idag ska jag träffa Antonia. Hon ska ju programleda ihop med mig. Jag är jättestolt och jättenöjd över det här valet. Vad ska vi se och göra? Säg att vi är på plats. Ja. Okej, 3, 2... Nu är vi här och vi är på plats. Ja, första hindret, eller sista i tävlingen, är upplåst. Inte riktigt färdigt. Så ni kan hänga med oss här på sociala medier under de här dagarna. Yes. Hur tar man sig upp på den här då? Det måste vara på andra sidan. Åh, gud vad taggad jag blir. Gud vad roligt. Förstår ni om jag är helt slut och kommer till det här? Ska det vara vårt intro sen? Vi glider ner och bara... Ja, där skulle man kunna göra. Välkomna! Där skulle man fast kunna göra. Antonia Mandira är ju en stor profil och en talang i det hon gör. Så i mina ögon så är det självklart att hon ska leda det här med mig. Och jag vet att hon kommer göra ett bra jobb. Du kommer kunna ta mer på handkam eller på liksom handkamera än vad jag trodde. Här är det ganska öppet. Sliden kommer du kunna se. Alltså det känns jättebra att jag får göra det här tillsammans med Jocke. Han är så otroligt proffsig och han vet ju precis hur det här går till. Jag går bara runt här och lyssnar och liksom försöker ta in allting. Det är ganska mycket. Det är påa och ava och det är något jävla kryss. Men alltså jag försöker bara ta in allt och låtsas som och bara så här, ja det blir skitbra. God morgon, god morgon. God morgon. Hur ser det till här då? Det är bra. Ha? Fint. Nu ser det bra ut. Är du nöjd? Ja, nu är jag nöjd. Gött. Men alltså det är ju skitbra. Mm. Nu ser det ut som en hinderbana. Ja. Eller hur? Nu ska de resa så här startgrej med flagga och grejer. Okay. Så det blir skitfett. Fy fan vad vi kommer skratta idag. Ja. Alltså vi kommer skratta. Ja, jag har skrattat åt Elvis hela morgonen. Ja. Sjuka frågor. Han sa det till mig. Han bara, jag är så nervös. Jag har inte sovit någonting. Jag bara, varför? Jag tror att han var rädd för spöken. Han bara, nej jag kommer förlora först. Han har somnat på 4. Ja, jag hade det. Jag tror att det kommer bli ganska lätt, men det är ungefär... De här typ vattengrejerna är lite orolig för att det kommer vara halt och... Tackar. Bra. Jag är lite rädd att det tar tid, men jag ska ge hjärnet. Alltså. Jag kommer kämpa sönder. Det kommer jag göra.